För först om den hårt kritiserade missbruksvården. En debatt som blossade upp när 24-årige riksdagsledamoten William Petzell dog förra veckan efter att förgäves ha sökt vård mot sitt missbruk. Och många har velat höra ansvarig minister Maria Larsson som nu finns med oss här i Agenda. Välkommen hit. Tack så mycket. Antalet svenskar som dör av sitt missbruk har aldrig varit så högt som nu. Förra året var det 487 personer som dog med droger i kroppen. Det är alltså fler än en person om dagen. Hur reagerar du på det? Ja, det är en djup tragedi att människors liv avslutas alldeles för tidigt. Och det är därför som den här frågan har varit så angelägen för oss att arbeta med. Både att få mer kunskap om hur det ser ut i landet, hur landstingen sköter sin uppgift att ge vård och behandling, hur kommunerna sköter sina öppenvårdsinsatser. Och vi kan se att det har skett förbättringar, men fortfarande så är det just på läkemedelsassisterad behandling alldeles för dålig tillgång på många håll i landet. Jag tänkte just fråga det. Är de här dödssiffrorna, är de ett bevis på att svensk missbrukarvård inte fungerar? De är delvis ett bevis på det, att tillgången till vård är för dålig. De kan också vara ett bevis på att tillgången till narkotika aldrig har varit så stort i vårt samhälle som den är just nu. Och att det är många som är i behovet av vård. Det kan också, vi har inte riktigt bra överblick över hur många av de här personerna som finns i behandlingsprogram när de avlider. Metadon är ju också ett preparat som är farligt. Det är väldigt starkt, kraftfullt. Vi ska komma tillbaka att använda det i rätt dos vid rätt tillfälle och underordnade form i program är väldigt viktigt. Du ska, du ska få utveckla det där. Det ska bli debatt om en stund här i Agenda. Men först så ska vi få träffa en av dem som verkligen vet att vården inte fungerar. Alltså varje dag när jag vaknar så jag tänker på droger. Jag behöver ju droger och jag vet inte vilken drog det blir jag får tag i. Om det blir Subutex eller om det blir morfin. Olika former. Pontus är, säger han själv, en stillsam småstadsknarkare. Av sina 28 år har han knarkat åtminstone 9. De senaste 3-4 på riktigt tunga droger, mest morfin, ibland heroin. Pontus är rädd. Om han inte snart får hjälp kan det gå som för kompisarna. Det är så många som har dött så alltså, ibland så känner jag mig som att ja, men hur kunde de dö som bara gjorde det där? Och sen är det liksom även att jag tänker att dö i, vad ska man säga, själsligt eller alltså bara tappa all samhörighet med samhället liksom. Vi är helt utslagen. Han har all anledning att vara orolig. De som dör av narkotika har aldrig varit så många som nu. Men hur narkomanvården fungerar är väldigt olika beroende på var i landet man bor. I Pontus stad har delar av den till och med stängt. Subutex och metadonteamet, det är omöjligt. För det har de ju stängt. Det har varit omöjligt i ett halvår. För 1,5 år sedan lämnades missbruksutredningen till regeringen. Inte minst narkomanvården beskrivs som misslyckad. Forskaren Björn Jonsson håller med. I avsaknad av kunskap och vetenskap på det här området så hemfaller vi åt att moralisera över patienterna istället. Och det där kan yttra sig till exempel att man stänger av patienter från behandling när de återfaller i missbruk. Att när de visar symptom på den problematik som de har sökt hjälp för så stänger vi av dem. Det här är en bild Pontus väl känner igen. Den som får återfall kastas ut och det spelar ingen roll om personen är riktigt illa däran. Ja, jag tycker att det är hemskt för det är liksom folk som är där, alltså man kan ju inte säga alla men många som är där för att de behöver det. De har gått så långt så att de har, alltså på utsidan så skulle de
dö ganska snabbt. Det är många bara nu som har dött på senaste när de har blivit utslängda därifrån. Folk som du känner till? Ja. Den medicin Pontus inte får av samhället köper han själv av langare på gatan. Med Subutex i kroppen kan han fungera och leva något som i alla fall liknar ett vanligt liv. Men det är inte ofarligt. De här preparaten används mycket av etablerade opiatmissbrukare, alltså heroinister, som vill behandla sig själva, som vill hålla sig undan från heroinet, som vill sköta sin egen underhållsbehandling eller som inte har klarat kraven i de program som finns. Och när man använder det okontrollerat utanför behandlingsprogrammen så använder man ofta andra droger också. Det kan utgöra en allvarlig medicinsk risk. 2005 ändrades reglerna för metadon- och subutexbehandling och många fler patienter fick plats i programmen. Men samtidigt började allt fler utanför programmen att dö med dessa preparat i kroppen. Ingen vet varför, men kritiker hävdar att patienter säljer sin medicin på gatan istället för att ta den själv. Men det tror inte Pontus på. Ja, men det kommer ju från folk smugglar in det från andra länder för att det har blivit sån efterfrågan. För Pontus börjar snart ännu en dag utan hjälp. En dag då det mesta kommer att handla om att hitta nästa Subutex-tablett. Alltså, Sverige är världens sämsta land egentligen att vara en drogberoende i, skulle jag tro. Det är ju största tabun som finns. Man kan ju inte säga att man har ett drogproblem i Sverige. Det går ju inte. Ja, här har vi alltså Maria Larsson då, som är minister ansvarig för narkotikafrågor. Och nu också den socialdemokratiska riksdagsledamoten Hillevi Larsson. Du är också välkommen. Tack. Vad tänker du när du hör Pontus berätta här hur han inte får någon behandling och hur han till och med är rädd för att dö? Jag tycker det är tragiskt med tanke på att det finns ju vetenskapligt belagd behandling, alltså som fungerar de facto. Och framförallt i metadonbehandling har det ju forskats mycket på, som visar att dödligheten minskar, hälsan blir bättre, färre som begår brott, färre som prostituerar sig. Man kan leva med sin familj, man kan ha bostad, man kan ha jobb. Och trots all... Och det ska vi bara förtydliga det. Det är alltså ett narkotikaklassat läkemedel som läkare skriver ut då till den som missbrukar kanske heroin och så för att personen ska slippa att använda den typen av droger. Exakt, det är ju metadon och buprenorfin, framförallt Subutex. Och det som jag tycker är skrämmande är att det finns så mycket forskning om hur metadon räddar liv. Och ändå så begränsar man tillgången. Och där det är som värst, där är det ju årslånga köer. Och folk dör ju i kön som flugor. Det som är ännu värre, det är de som kastas ut från behandlingen. Och det finns inget vetenskapligt belägg för det heller. Det är om man får återfall. Och de allra flesta får återfall en eller flera gånger. Det hör liksom till missbruket. Och då kastas man ut. Och dödligheten ökar 20 gånger för de som kastas ut jämfört med de som stannar i behandlingen. Ska vi ta en fråga i taget här då? Absolut. Kön är lång för att få den här behandlingen. Borde fler personer i Sverige få möjlighet att få den här behandlingen? Ja, betydligt fler har fått behandling de senaste åren, så den har ökat i omfattning. Men fortfarande är det precis som Hillevi Larsson säger. Det finns långa köer i vissa landsting där man uppenbarligen inte sköter sin uppgift. Och Socialstyrelsens riktlinjer som kom och som bygger på forskning, som bygger på evidensgrund, säger att detta är en av flera verksamma behandlingar. Vad ska du då alltså som ansvarig minister göra? Ska du se till att fler får den här behandlingen? Ja, det vi har gjort är att se till att Socialstyrelsens riktlinje förs ut. Vi har haft ett enormt utbildningsarbete runt om i landet som har bekostats av regeringen. Vi har börjat med öppna jämförelser för att visa svart på vitt hur det ser ut på olika ställen. Vi har skapat en ny tillsynsorganisation som tittar både på det kommunen gör och det landstinget gör. Räcker det? Nej, uppenbarligen inte, eftersom vi ser ju att dödsstiffrorna stiger hela tiden. Vad krävs det? Ja, jag tror det första som krävs det är att man tar fram Gerhard Larssons utredning och gör något av den. Det är en statlig utredning som presenterades för 1,5 år sedan. Precis, missbruksutredningen. Och han föreslår ju bland annat att vården i högre utsträckning ska
bygga på vetenskapliga belägg, på forskning, bättre tillgång till läkemedelsassisterad behandling, att den här spärregeln försvinner, alltså där man kastar ut missbrukare från behandling. Det finns massor med bra förslag där som man skulle kunna ta tag i. Det skulle vara ett första steg. Och där gick remisstiden ut den 15 oktober förra året. Så det har alltså gått nästan ett år sedan remisstiden gick ut. Varför har ni inte presenterat något förslag? Ja, det här är ju en utredning som jag själv har beställt. Beroende på att jag tycker att behandling och tillgång till vård är alldeles för dålig i vårt land. Så att jag vill ha förslag på hur kan vi förbättra utredningen. Men det var länge sedan den presenterades. Inte så länge sedan. Otåligheten är mycket stor. Ja, jag vet det. Men det var så att vi fick förlänga remisstiden därför att remissinstanserna menade att det här var så många förslag, man ville ha mer tid på sig. Så att det sista remissvar tror jag fick in i december. Och sen tog då sammanställningen naturligtvis som vanligt en lång tid. När kommer då förslaget? Ja, jag avser att lägga en proposition under det här riksdagsåret nu och vi ska hålla på och skriva och arbeta för fullt med det. Kommer det före jul? Ja, det är alltid svårt att säga därför att det här är naturligtvis många olika avstämningspunkter och det är väldigt många förslag. Och det som har komplicerat det, låt mig säga det. Jag ber om ursäkt för att min röst är så svag idag. Det som är komplicerat är också att remissutfallet inte är entydigt. De 25 remissinstanserna tycker väldigt olika. Men om vi vänder tillbaka till det här med metadonbehandlingen då, som många ändå menar är effektiv och hjälper många. Vad är du beredd att säga där? Alltså ska staten se till att alla landsting verkligen ska kunna erbjuda den här behandlingen? Ja, det är som vanligt att alla landsting ska erbjuda det som patienter har behov av i varje landsting. Jag menar att missbruks- och beroendevården i många landsting har varit nedprioriterad och inte haft samma prioritet som annan vård och behandling. Och det är inte acceptabelt. Och metadonbehandling finns redan idag i Socialstyrelsens riktlinje som en evidensbaserad och bra behandlingsform. Samtidigt såg vi här i inslaget hur dödligheten av att använda metadon har ökat. Samtidigt då som faktiskt fler patienter fick det här utskrivet. Mm. Är inte det ändå en varningsklocka? Ja, det beror ju mycket på den här spärregeln. För att vi kan ju se att dödligheten ökar med 20 gånger jämfört med de som är i behandling. Och då ska man ju ändå veta att när man är i behandling med metadon så har man en högre dödlighet än om man inte missbrukar alls. Och tänk dig då 20 gånger ökad dödlighet. Det är ju fruktansvärt riskabelt att stänga av folk från behandling. För det som händer det är att då gör man dem beroende av ytterligare en drog, nämligen metadon. Och sen stryper man tillgången. Och det är ju det vi kan se att de som nu köper metadon på svarta marknaden, det är ju många av dem som har blivit avstängda från behandling. Och så blandar man det med sprit och tabletter och andra droger. Och tyvärr allt för många dör av det. Tänker du sätta stopp för det? Att landstingen faktiskt kan stänga ute patienter från behandling bara för att de får ett återfall? Idag ser riktlinjerna ut så att man kan stänga av om det föreligger fara för liv och hälsa. Men bör det ändras? Alltså det är en fråga i varje enskilt fall mellan behandlaren med hänsyn taget till riktlinjerna. Därför att vi vill inte riskera det som vi också vet sker idag. Att man faktiskt kan dö när man går under behandling av en metadondos. Men är inte risken att dö större om man blir utestängd från behandling? Ja, det är ju det som vi hela tiden behöver öka vår kunskap om. Men det som är riktigt viktigt att säga är ju också att metadonbehandlingen är för dålig tillgång till den i landet. Det är det. Ja, det är det absolut. Mm. Och det är flera landsting som måste gå hem och göra sin läxa. Det är fler som skulle behöva den behandlingen än de som kommer i åtnjutande av den just nu. Mm. Och det är mitt raka och tydliga besked till landstingen att det inte är acceptabelt att man inte kan tillgodose behovet av den här vården. Sen är det också så att om man kastas ut ur programmen så är det inte så att vården inte har något ansvar för en. Och kastas ut blir lite felaktigt uttryck. Man har fortsatt vårdansvaret. Det kanske är så att vård behövs på ett behandlingshem istället. Så att man kan inte ta sin hand ifrån en patient. För att fråga er, förra året så dog 314 personer i trafiken. 487 personer dog av narkotikamissbruk. Varför uppmärksammas trafikdöden mycket mer? Vi har ju en nollvision mot trafikdödlighet, men vi har ingen nollvision när det gäller dödlighet i narkotika, utan vi har nolltolerans mot narkotika. Men samtidigt ser vi att dödligheten ökar och då måste man ju självklart höja ambitionsnivån och införa nollvision när det gäller dödlighet i narkotika. Är du beredd att ställa upp en nollvision när det gäller dödlighet? Vi ska ha en fortsatt nollvision mot narkotika och
En nollvision är naturligtvis det vi arbetar mot. Därför att om inte narkotika ska finnas i vårt samhälle så måste vi också se till att om den ändå finns ska det finnas en god vård och behandling för de som behöver det. Mm. Tack så mycket. Tack. Båda två för att ni kom.